Street Fighter 3 Third Strike är ett väldigt omtyckt spel bland många beat'em up-fantaster. Frågan är om den här online-varianten erbjuder tillräckligt mycket nytt för att vi egentligen ska bry oss. Låt oss förtydliga detta. Om du redan vet vad Street Fighter Third Strike är, då har du troligtvis redan köpt det här när den här recensionen kommer ut. Då är inte det här något du behöver veta. Det utvecklarna har fokuserat en ganska stor del av är att förenkla för nybörjare att komma in i stridssystemet och förstå vad det är som gör Street Fighter Third Strike så speciellt gentemot andra bitar, va? Men även för de mer inbitna spelarna så finns det en hel del att leka med. Jag är ganska imponerad av hur mycket inställningar de faktiskt har lagt till för den som vill trixa med de delarna, precis som man kan göra i arkaderna. Nybörjaren ska dock vara ganska beredd på att den hjälp som finns att få kan vara lite bristfällig. Visst finns det en hel del att läsa om hur saker och ting fungerar, men jag hade gärna sett att det fanns lite mer video så man faktiskt förstod vad det var de syftade på. Trials var ett ganska populärt inslag i Street Fighter 4 och de har nu letat sig in även här. Trials är då små utmaningar där man ska utföra olika manövrar, vare sig det handlar om olika kombos med olika karaktärer eller om det handlar om, i just Street Fighter 3s fall, pareringar som är en väldigt stor del av stridssystemet. Pareringar fungerar så att istället för att hålla bakåt för att blocka motståndarens slag så trycker man istället framåt precis innan man blir träffad. Och det leder till att man parerar attacken och då tar noll skada och får ett litet rum att göra en kontring. Det här är väldigt effektivt för den som kan bemästra det. För den som vill bemästra pareringen finns det en väldigt bra avdelning under Trials som fokuserar på just detta. Där får man försöka sig på att parera både enklare projektiler, lite mer närgångna kombos och även den beryktade, berömda Evo Moment 37. Och den som klarar av den, ja, jag gjorde det inte. Det stora tillskottet i den här versionen är dock online multiplayer. Och hur har de hanterat det egentligen? Jo, de har hanterat det ganska bra. Men du har dina standardlägen, liksom allmän multiplayer, ingen ranking. Sen finns det såklart rankad multiplayer. Du har möjligheten att skapa turneringar och så vidare och så vidare. Det är ändå ganska matigt för vad det här spelet egentligen är i grunden. Och det fungerar bra. Jag har generellt sett aldrig haft några problem när jag spelat mot andra spelare online, förutom vid några enstaka tillfällen. När man väl stöter på lag så märks det ju ganska tydligt, men generellt så gör nätkoden sitt jobb väldigt bra och du kommer troligtvis inte ha några större problem förutsatt att du har en okej linje. Under tiden som man spelar så tjänar man ihop VP-poäng. Och de här kan användas för att låsa upp lite artwork och liknande grejer. Ganska vanliga unlockable saker. Rent grafiskt är det här spelet, det är inte fult, men det syns att det har några år på nacken. Musiken är ju lite åt samma hållet, det är inte dålig musik, men det märks att det spelades in på en tid när kvaliteten var allmänt lägre. Bortsett från musiken som är i menyerna som ändå är nyproducerad och det märks kraftigt. I slutändan är Street Fighter 3 Third Strike Online Edition ett väldigt bra tillskott till alla som tycker om beat'em up. Och det är väldigt prisvärt med tanke på vad det du får. Däremot, har du redan spelat det innan eller har en version liggandes hemma? Ja, då sitter du troligtvis och spelar med dina kompisar direkt och har inget större behov av online-läget. Men för den som är helt ny till det här spelet, det finns ingenting att prata om. Köp det, punkt.